Börsen. Repo Mode här i Börslunch. Här håller vi flaggan i topp. Idag blir det ägarbolag i olika former och förstås lite Kinnevik. Välkomna. Glada miner på börsen som är upp 2,8% denna tisdag den 10 mars. Väldigt roligt att ha Peter Lindvall på nytt här i studion tillsammans med Adnan Hatzifendish. Vi ska förstås prata om ägarbolag i olika former, investment och team compounders. Men vad säger vi om dagens starka glada börslyft? Ja, det blir ofta väldigt slagigt när det kommer sådana nyheter som en attack på Iran. Folk blir först väldigt oroliga och folk säljer av en ryggmärgsreflex och sen brukar det ju lugna ner sig. Så att, men vi får ju se nu utvecklingen här. Frågan är ju hur långdraget det här kriget ska bli. Liksom. Så det är det man får vänta och se. Jag vet ju att du gillar att kolla på dina bolag. Har du någon geopolitisk spaning? Nej, inte mycket. Jag tror inte att det påverkas i sig, men såklart att börssentimentet blir lite oroligt och det finns väl uppe att det kommer bli lite volatilt framöver. Men för en långsiktiga så också innebär det möjligheter. Världen tenderar ju att vara anpassningsbar också och vi kommer komma ur det här också. Och börssentimentet, det gav ju en väldigt kraftig reaktion också på Kinnevik som vi faktiskt egentligen inte hade tänkt att prata om idag. Det kom ju en blanka rapport och Peter, det här är ett bolag som ni väldigt länge har undvikit i investmentbolagsfonden. Varför det? Skälet är att vi tycker att Kinnevik har haft en svag historisk prestation och det är många investeringar som inte har fallit väl ut då. Så att då har vi valt andra bolag istället. Och det ska du ha beröm för. Vi hade några tweets eller X-inlägg i urval som var uppe. Nu har ju Kinnevik blivit någon slags driftskucku. De kallades för dynghög av blankarna i fråga. Helene Rothstein borta på Privata Affärer beskriver Kinnevik som en oregerlig pojkvän som man försöker försvara. Men Djurvän påpekar att den utlovade responsen på blanka rapporten fortfarande lyser med sin frånvaro. Ska vi säga något om blanka rapporter mer generellt? Pedagogiskt tyckte jag det var liksom intressant att läsa den. Jag vet inte om det stämmer det som står i. Vi får se när responsen kommer, men ganska edukativt i alla fall. Nej, men jag tycker det är bra att det framkommer blanka rapporter. För jag tycker de belyser saker på ett sätt som kanske inte alltid kommer fram. Så jag är generellt sett inte alls negativ till blanka rapporter. Men sen kommer jag alltid diskutera som det varit hur folk använder blankning och hur man använder rapporterna. Men blanka rapporter i sig är ju väldigt edukativa på det sättet då. Om man får fram saker som inte framkommit annars. Ja, för brasklappen är ju dels att det här är en ganska liten firma, inte så känd. Man har tidigare blankat bland annat SCA, men också att man tjänar jättemycket pengar på att aktien faller 17% som Kinnevik gjorde igår. Jag blev lite nyfiken på det. Var det liksom Kinneviks inriktning som avskräckte att man satsade på olönsam tech som är lite svårare att analysera eller liksom har du någon... Att vi inte äger den eller... Ja, det är ju, vi gillar ju mera bolag generellt sett som redan är lönsamma och har visat att de kan växa. Så att den här typen av bolag som Kinnevik investerar i, det är ju mycket högre risk också, men potential också om man lyckas då. Jag har en bild också på substansrabatten. Elinor Beckett, vår kollega, sa i Börsfrukost i morse att det är modigt och styvt att ge sig på ett bolag som redan har en substansrabatt på 55% eller vad det nu är, plus stor kassa också. Framtiden får väl utvisa det här. Men en del i kritiken var ju att Kinnevik investerar mycket i den här mycket i mjukvarubolag av olika slag som AI på något sätt ska angripa och göra värdelöst. Och det finns inget compounderbolag som är som Kinnevik, eller hur? Nej, modellen som vi investerar i, den bygger på kassaflöden, starka kassaflöden och inte på som framtida kassaflöden som är väldigt osäkra. Därav inte. Och det är en intressant notering tycker jag. Men däremot finns det ju mycket SaaS-bolag och mycket mjukvara i både investmentbolag och ägarbolag. Någon reflektion kring det? Vi äger ju Vitek till exempel som är ju ett förvärvsbolag inom mjukvarusektorn. Och den har ju gått väldigt svagt på börsen. Mycket för den här AI, eller det är väl bara AI-oron för de har ju presterat väldigt bra och fortsätter att växa. Men jag tror att i många fall så kan den här AI-oron vara överdriven för att i en programvara kostnaden för den, själva kodningen som man
har stor nytta av AI. Det är en mindre del av kostnaden. Kunden betalar ju väldigt mycket för driftssäkerhet, liksom uppdateringar, liksom kontroll. Så att jag tror att om man fortsätter att utveckla sina programvaror så är man nog, då har man nog vallgravar, tror jag. Vad säger du, Adnan? Hur stort är liksom AI-hotet för compounderbolagen? När man tar mjukvarubolagen då, så tror jag att det är klart att det finns ett hot. Det ska man inte sticka under stol med. Men jag tror också att marknaden tenderar att, när det blir sådana rörelser som vi har sett på börsen med flöden och liksom allt mjukvara går ner, så tenderar man också att dra med allt. Och sen efter ett tag så brukar marknaden nyktra till och så börjar man se skillnader. Jag tror att det är fortfarande så mycket som är okänt i hur faktiskt AI kan göra. Men jag tror att många av de här vertikala små mjukvarubolagen som har mycket proprietär data och som faktiskt kan sina vertikaler är mer skyddade än om man är horisontell. Sen kommer det också vara skillnader mellan bolagen. Men jag tror att ju mer diversifierad du är, desto större chans kanske du också att klara dig. Har du några exempel här som du tänker på? Nej, men vi äger globalfonden Constellation Software och deras 2 spin-offs, Topicus och Lumin. Men Constellation har ju 1500 bolag och det är klart att många av dem kommer att bli disruptade av AI, men många kommer också att bli bättre och vara nettovinnare på att kunna använda AI och bli ännu bättre. Och nu har vi sett Constellation använda sin starka kassaflöde till att göra även publika köp. När man köpte ett bolag som heter Saber nu som varit ner 90%. Så man utnyttjar också tillfället i akt här att sin playbook och sin starka kassa att ta vara på den här SaaS-apokalyps som var på noterade den publika miljön och som vi inte har sett i den privata riktigt än. Hur var Constellations rapport? Kom igår, va? Ja, men rapporten var helt okej. 16% upp på topline och ebit lite mer. Fritt kassaflöde också upp en hel del per aktie. Alltså, vi ser ju ingenting i böckerna och det kommer vi nog inte se heller många av de här mjukvarubolagen. Risken är ju vad händer i framtiden och hur ser liksom intäktsströmmen ut om 3-5 år? Kommer man kunna behålla priset? Kommer man kunna höja intäkterna? Det är väl det som är risken här, inte det vi ser i böckerna idag. För det avspeglas ju inte än. Samma resonemang som Vitek låter det som, ungefär. Yes. Yes. Ja, yes. Jag tänker att vi ska hinna med lite nyheter också. Vi börjar i svensk ekonomi som inledde året svagt. Det är enligt statistik från SCB. BNP sjönk med 1,1% i januari jämfört med månaden innan, medan tillväxten i årstakt uppgick till 0,6%. Desto starkare då på Stockholmsbörsen som rekylerar upp. Samtliga bolag på OMXS30 handlas på grönt. Även Volkswagen stiger. Där ser vi att Q4-rapporten var under förväntningarna, men helåret 2026 där väntas en rörelsemarginal på mellan 4 och 5,5%. Det är att jämföra med 2,8% som det var för 2025. Men Gabriel, i Zürich, där är det lite surare. Ja, Lindt och Sprungli, eller Lindt und Sprungli får man väl säga, backar över 5%, 9% som värst när jag kollade i samband med sin rapport. Den var inte så dålig, det verkar vara prognosen för 2026 som sänks. Bolaget förväntar sig nu att den organiska försäljningstillväxten blir 4,6%. 4-6%. Ursäkta. Tidigare låg den på 6-8%. Inte 6,8% som man var på väg att säga. Peter Lindvall har försäkrat oss att hans chokladkonsumtion kommer att ligga högt även fortsatt. Så vi försöker få tröstan i det. Så kan vi väl nämna lite riskkapital och storkapital. EQT ryktas försöka sälja SUS som är en slags, en av alla mjukvaror som ska bli AI-dödade verksamheter. Och Bill Ackman ska notera Pershing Square på New York-börsen igen. Det försökte han med 2024. Nu verkar det bekräftas. Kul med ägarbolag på våra börser runt om i världen. Men och Adnan, ser du att det kommer bli något av ett IPO-år här i Sverige? Jo, men det tror jag nog. Det finns många tendenser som tyder på att nu är det många som ska notera sig. Vi hade ju en våg av bolag som startades där runt covid 2020-2021 och som nu efter 5-6 år ska ta steget ut på börsen. Så vi kommer nog säkert se en 5-10 IPOs skulle jag väl gissa på i år. När krigsoron har lagt sig, antar jag. Det blir inte riktigt läge kanske just nu. Men apropå oro och värderingar, vi ska prata om ägarbolag i olika former förstås. Det har vi väl redan gjort en del, men vi har ett par bilder på
värderingar. Vi ska börja med en tydlig sådan som jämför. Alltså konglomeratbolag eller serieförvärvare, fast det får jag inte säga för då blir Adnan arg på mig. Men värderingen i den ljusrosa stapeln, förvärvsbolagen, låg betydligt högre för ett år sedan än idag. Men kapitalvaror, alltså då tänker jag på stortillverkande industri och stålbolag och sånt, har värderats upp väldigt kraftigt. Nej, men vi satt här för säkert ett år sedan och alla tyckte att liksom, vissa av de här bolagen är så dyra. Nu har vi ett motsatt läge där de har gått ner väldigt kraftigt. Och du har egentligen sett Atlas, Sandvik, Epiroc, ABB, för sig kommer en bra rapport. Och många som är råvarudrivna bolag, de här Capcoat stora, som blivit mycket, mycket dyrare. Och tillväxten är mycket lägre i de bolagen. Tittar man på de som är avtal har liksom växt 15% historiskt per år och fortsätter växa i den takten samtidigt som värderingen kommit ner. Och du får mycket lägre tillväxt för de här stora bolagen som kanske är i en liksom en råvarucykel. Hur länge den håller på, det vet man ju inte. Men de kurserna har ju definitivt gått starkt. Och här har vi då uttaget på de bolagen som jag har med i det här. På ebit, liksom tillväxten per år. Och den tenderar ju inte alls att sakta ner tycker jag. Den håller sig uppe ganska väl fortfarande. Så jag tror härifrån så är det mycket, mycket bättre att köpa de här bolagen som är mycket, mycket mindre än vad ett Atlas Copco eller Epiroc eller Sandvik är. Någon reflektion här? Jag antar att flöden är en återkommande förklaring. Ja, precis. Vi har ju sett stora utflöden ur småbolagsfonder eller småbolag generellt sett och det har ju säkert, eller helt säkert påverkat börskurserna. Vi ser att den uppgång som är ju ganska smal. Det är ju 30% av bolagen som är upp i år och 70% ner. Och här ser vi ju förra året var det utflöden i småbolagsfonder 18 miljarder och hela 8 miljarder redan under året då. Så att, och nu ser vi ju, tycker jag, de stora bolagen då, som vi har nämnt några här, är ju betydligt högre värderade än många i small- och mid-cap-segmentet. Och det är inte alltid det så, ibland är det ju tvärtom. Så att... Jag tyckte det var intressant att ni representerar två olika typer av ägarbolag. Om du kör traditionella investmentbolag så återfinns väl de ofta i det större segmentet medan compoundersarna liksom straffas av det här småbolagsaversionen på marknaden. Så att, sen finns det ju investmentbolag som har mycket mindre bolag också. Svolder till exempel har ju haft en tuff utveckling. Och Kinnevik. Och Kinnevik, ja precis. Men i det här läget då, vilka blir liksom bolagen som man gillar? Är det de som kommer ner, alltså de lite större bolagen som då helt plötsligt börjar kännas lite mer aptitliga eller snarare att man tar ett större bett på de som pressas rejält? Ja, men båda strategier kan ju fungera såklart. Och det finns ju många sätt att bli rik på börsen. Jag tror att köpa så bra kvalitet man kan när de har kommit ner. Bolag med starka ägare, stark tillväxt, bra kassaflöden kommer löna sig. Jag köper och försöker undvika turnarounds i det segmentet generellt sett. Och men, du har ju bolag som har kommit ner som handlas till 12-15 gånger rörelsevinsten på kommande år. Och liksom de bolagen är ganska stabila så att du får ju ändå den här stabiliteten i vinsttillväxten. Jag köper hellre det än att köpa någonting som har liksom indexerats upp av flöden på 25 gånger och som är mycket, mycket större. Så jag vill köpa bra kvalitetsbolag som kommit ner. Tillbaka till flödesfrågan. Något jag klurade på inför det här programmet var det finns ju många stora compounders, alltså Lifco, Indutrade, Lagercrantz är väl de största. De har också dragits med i det här och då kan ju inte småbolagsutflöden vara ensam förklaring, eller kan det? Jag tror många av de här ingår ju i de stora småbolagsfonderna så att de äger de här bolagen och vi har sett en del av de här fonderna har haft utflöden så att sannolikt har ju de tvingats sälja de här bolagen också, vilket pressar kurserna. Men de finns, och det här kanske borde vara uppenbart, de finns i småbolagsfonder fast de är i några fall OMXS30-bolag. Jag skulle nog säga att de här, om man tar de större som nu pekar på Addtech, Lagercrantz, Lifco Indutrade, de har klarat sig ganska bättre generellt just tack vare en stark vinsttillväxt än vad många liksom medelstora och mycket mindre bolag har gjort. Så de är ju inte jättemycket ner från peak. Ja, det är 10-20% såklart, men det är inte det här att vi har sett 50% ner eller 40% ner som vi har sett i vissa. Så ja, flödena påverkats, men också stöttningen har varit att det varit ganska starkt vinsttillväxt på dem.
har vi för stora bolag i småbolagsfonder? En filosofisk öppen fråga. Ja, precis. Det kan det ju vara. Men det blir väl så om det är ett bra bolag som växer, då blir det ju stort också. Mm. Men någon gång måste man ju växla ner då. Vi kan väl titta också på, vi pratar om hur det har sett ut för compounders, men vi kan väl titta också på hur rabatter och premier ser ut för investmentbolagen och hur det har förändrats. Jag tänker att det här kanske mer är bolagsspecifikt och inte lika mycket flöden, även om flöden såklart också spelar roll. Ja, precis. Här har vi de bolagen som vi har i våran portfölj, då, i våran investmentbolagsfond. Då. Så att, och då har vi den nuvarande rabatten är ljusa och sen är det medel de senaste 5 åren. Då. Och vi har hämtat det från IB-index eller så är det våra egna siffror. Då. Och där ser vi ju då, på vänster sida VNV har ju fortsatt extremt hög rabatt. Då. Men tittar vi på Latour längst till höger så har ju snittet varit 33% premie och nu är det ju till och med i stort sett 0 då. Så att, och Latour är ett väldigt fint bolag som vi nu har passat på att köpa igen då. Sen kan man ju konstatera att Investor till exempel har ju nu en väldigt låg rabatt, det är 4% bara, vilket är betydligt lägre än historiskt då. Och det är väl drivet kanske mycket tror jag, av flöden i indexfonder också som köper de här största bolagen. Och Investor har ju gått väldigt bra under liksom 15 år så att det förtjänar ju en lägre rabatt också. Men den kanske inte kan bli så mycket lägre. Det är en intressant poäng. Även om bolagen är välskötta och vi älskar Investor så kanske det är lite för hett just nu så då kan man plocka upp ett Latour mycket billigare. Ja, precis. Vi har tänkt så. Så vi har ju minskat lite Investor då. Och dels därför att rabatten är historiskt låg. Men sen även om man tittar då på portföljbolagen i Investor så är de ganska högt värderade just nu då. Så, som vi ser bilden här då. Det är ju liksom 25-26 gånger årsvinsten då. Och Saab då som har ju en väldigt hög värdering. Jag var fascinerad. Blicken fastnade på Bure i den förra bilden. Apropå fallna favoriter på något sätt. Men hur gör du med Svolder? Har du ökat där också? Ja, vi har ökat i Svolder. Vi har ökat i Bure också. Och Link också. Så att vi har köpt lite av de här mindre investmentbolagen då. Istället då. Men det är intressant. Ni har lite olika approach då. Du kan, nu tänker jag på Gröna Lunds Lustiga huset, den klassiska aktieallegorin, men du undviker att köpa det billigaste för att dra kvaliteten, men gillar låga priser i alla fall i ditt segment. Nej men klart vill jag låga priser. Vi vill ju köpa så billigt som möjligt. Men jag tror också att det finns ju bolag inom mitt space som ser väldigt billiga ut optiskt sett, men som också kanske inte fungerar riktigt. Så det är alltid en avvägning mellan liksom hur mycket kvalitet och vilket pris. Och det kanske finns en balans däremellan där man hittar en gyllene väg. Jag tror kanske inte att köpa liksom det som är allra mest broken, om man ser så då. Vi fick ett par exempel på vad Peter har köpt. Kan du ge mig någon känsla för några bolag du tycker ser särskilt attraktiva ut idag? Nej, men så mycket i min portfölj har kommit ner. Vi pratar om Adnode, ett sånt bolag som alla förvaltare älskar, har kommit ner. Idun som jag äger har också kommit ner väldigt mycket i värdering. Nu ser väldigt låg likviditet i den aktien, ska man komma ihåg, jämfört med mycket annat. Rök har kommit ner, Medcap har kommit ner. Det är väldigt många bolag som har kommit ner. Beijer Alma har kommit ner i värdering och som ändå växer vinsterna ganska bra tycker jag. Och jag tror att när vi sitter här om 5 år så är jag ganska säker på att det är en bättre affär att köpa många av de här mindre bolagen, kvalitetsbolagen till rimliga priser än att köpa de här största. Men jag funderar också på det. Vi diskuterar ju en del vad en compounder eller serieförvärvare faktiskt är. För jag funderar ju lite på risken som man ändå tar i ett compounderbolag där alla förvärv faktiskt inte blir så bra. Liksom, hur parerar du den? Nej, men historik är väldigt viktigt. Jag har väldigt svårt att förstå och bedöma risken i något som är
mindre än 7, 8, 9 år gammalt. För när du bygger så snabbt med förvärv så finns det risker som kan ligga latenta som inte syns där och täcks av nya förvärv. Och sen ska den kulturella biten sitta på plats också. Kultur tar ju väldigt mycket längre tid än man tror att bygga. Och sen finns också det här plattformsvärdet i, bolagen ska faktiskt bevisa sig tycker jag under en cykel. Hur har man hanterat en tuff period? Det är lätt att man tar in kapital, växer med förvärv, så har man inte egentligen haft några tuffa perioder. Och jag vill ju helst investera när jag har sett att bolag faktiskt har klarat sig igenom någon lite tuffare. För annars har man ingen historik att gå på. Så track record blir väldigt, väldigt viktigt och historik. Tittar du på liknande sätt, Peter, när du tittar på investmentbolag? Ja, precis. Vi vill ju investera i bolag som har en historik och gärna har varit noterade en tid också. Så vi undviker eller vi är inte med så ofta när det är IPOs då. Vi vill gärna liksom se att det finns en historik. Och gärna att kursen har satt sig liksom på börsen. Så att, Passar du på Bill Ackman alltså? Eller? ja, förmodligen passar vi på den, men vi får titta på det i så fall. Sen har det blivit en trend i att alla ska kalla sig för compounders. Och det är compounder-modellen. Jag gillar väl inte det begreppet. Jag tycker det liksom blir lite grann att man överutnyttjar vad Lifco, de här Lagercrantz, Attic och Indutrade har gjort. Det tar mycket längre tid och det är mycket svårare att bygga. Jag har fått väldigt mycket respekt för hur svårt det här är att bygga någonting som är beständigt och uthålligt över tid. Så därav att jag också vill ha historik och kvalitet på det investerare. Jag vill ta bort nedsidesrisken, den fundamentala, så mycket jag kan. Kanske har den tuffa marknaden sköljt bort några av de minst seriösa lycksökarna i det här segmentet. Vi får se, vi får sitta här igen om ett år och se hur rätt vi fick. Men nu är Börslunch slut för idag. Vi ses igen imorgon samma tid, samma kanal. Tack och hej! Trevligt. Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.